Hej! Välkommen till Sailing Vessel Heart of Gold. Vi närmar oss vårt mål innan vi gör en paus i seglandet över jul och nyår. Det mesta har hittills gått enligt planerna och vi planerar nu den sista seglingen för året på Biscaya från Les Sables d'Olonne till La Rochelle. I förra avsnittet fick vi installera en skiljetransformator för att rädda vår propeller från elektrolytisk korrosion. Vi tillbringade en hel del tid på stränderna i Les Sables d'Olonne och vi fick komma ner i en riktig seglingsmaskin. I det här avsnittet gör vi oss klara för att lämna Les Sables d'Olonne. Vi går mot La Rochelle där vi lägger till i solnedgången. Men det blir lite dramatik när vi går på något inne i hamnen innan vi når vår slutgiltiga plats i mörkret. Prenumerera och gilla gärna avsnittet. Också kanon om ni vill hypa. Är du redo? Snart. Vad ska vi göra idag då? Idag ska vi gå till La Rochelle. Hur långt är det? 35 distans. Kallt. Det är lite kyligt. Lite frostigt på fönstren här. Bryggan är rejält frostig. Så vi hoppas att nu när solen kommer upp här att det tinar ordentligt. Börja förbereda för avgång. Solen kommer upp och det börjar värma på ordentligt ganska snabbt. Frosten på bryggorna smälter undan och det blir riktigt skönt. Pia kollar kylvattnet. Sist vi använde plottrarna så var det mörkt. Så vi får försöka få upp ljuset på dem för att se någonting. Stegen, ska vi ta den nu eller? Ja. Ska vi ta stegen nu eller ska vi ta den? Nej, men ska vi ta det som hänger löst först och ta de tamparna? Ja. Det var lättast, så tar vi den sen. Den tar vi sista. Men vi får väl så jag kan... Ja, precis. Jag väntar tills du är klar så får du tillbaka. Jag har en plan. Ja. Jag kastar bort den till dig bara. Jag går på då. Ja, fan vad den ser ut. Jag bara funderar på om jag behöver stegen. Du kommer väl på ändå, antar jag? Vad sa du? Du kommer väl på ändå? Ja. Så. En av de här är mitt tamp då. Sådär, tar du förtampen. Sådär, klara för avgång. Jag släpper. Jag släpper. Ja. Får ha lite koll akterut på gummibåten så att jag inte lyckas få med någonting på bryggan. Kommer jag runt där nu? Nu ser jag ingenting. Ja. Får lite koll på jollen och sådär så man inte klipper något elskåp. Var det bra? Ja. Bra. Sådär, då lämnar vi vårt hem för den senaste månaden och går mot nya mål. Kommer flytväst. Ja. Så inte Petter blir arg. Det blir så upprörd. Han har helt rätt, Ja. kan jag säga. Enbart löjligt att inte ha dem. Vi som är lite för nonchiga ibland.
Men jag tycker vi har varit ganska duktiga ändå. Mycket. Om vi jämför. Ska vi tanka lite då? Eller lite och lite, vi får se. Hej då! Här har vi legat väldigt bra. Ja, propellen driver ju framåt i alla fall. Verkar det som. Och tagit upp den här pinnan. Ja. Pia menar den extra offeranoden som vi la i. Mötte, ser du det? Ja, ser det. Vilken härlig dag, va? Helt vindstilla. Tänk att det är nästan en månad sedan vi kom här. Ja, det är helt sjukt. Du gardet är på plats och vi kör in i bryggan. Ja. Helvete. Nej. Du har för kort lina, tror jag. Ja. Jag måste bara se så jag... Du behöver inte stå och dra. Ja. Träff på andra försöket. Det är inte så illa. Så. Har de ingen diesel? Ja. Är det diesel? Gasol? Kör där. Så. Jag kan ta den en sån om du vill. Så behöver inte du... Japp. Då hoppar jag av då. Ja, var den full? Ja, 68 liter. Ingenting. Ja, men det var ganska bra. Och jag som har kört så mycket varmare. Ja, men den drar inte jättemycket alltså. Då kan du slänga ner dem i Jopp. där du bor också. Jopp. Ja, vad sa du? 68 liter. Ja. Och då tankade vi Dunkirk sist. Det var faktiskt i Bräsken som vi tankade senast. Så, I ja. Holland. Vi vill vänta på dem. Ja, kanske så. Och så tankar vi ju också fullt. Då tankar vi ganska mycket. Men... Ja, sen har vi fyllt på dunkarna och så ju. Alltså tömt dunkarna. Ja, just det. Eller ja, jag har 20 liter kvar. Tampen är typ lös fram. Jag släpper den eller? Ja, vi drar igång. Vi kan ju ligga bara på Den nu. springet där så. 19. Ska bara dra igång motorn. Vi släpper alla tampar. Shit vad varmt det är. Är vi redo eller? Ja. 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 Vi ser. Det luktar marijuana. Ja. Känner du? Åh, för fan. Uff. Måste vara något starkt. Sådär, då är vi redo för att gå mot La Rochelle.
knappt drag i de grejerna då. Ja, det är fan vad det luktar. Det var liksom ingen halvdan. Det var en rejäl doning. Ja. Det är lite vemodigt att lämna Les Sables d'Olonne, men vi ser också fram emot att komma till La Rochelle. Jag glömde vi spöhållaren. Får vi undan det där så tar du rodret så ska jag fixa lite. Ja. Är det någon framför oss nu eller nej? Nej. De har haft ett kort rätt fram. Ja. Vi brukar ju förbereda segel och sånt, men vi visste att det skulle vara platt vatten så vi fixade i ordning på vägen ut. Hej då, Sables d'Olonne. Det har varit väldigt trevligt. Styr upp lite mot vinden om det går. Kolla på sjökortet. Vi hann inte få upp seglet helt innan vi var tvungna att gira tillbaks. Så vi får gå ut en liten bit. Så vi ska ta ner det och så tar vi upp den. Ta ner det behöver inte jag. Det är bara att köra. Ja, det ser bra ut. Får hålla i revlinorna så att de inte fastnar i kameran. Stopp! Stopp! Du får slacka lite, du är överspänt och så in i helvete nu. Ja. Så. Bra? Ja. Och så får du ta hem lite på revlinorna här. Sånt dem. Det kan du göra för hand. Så ja. Där, bra. Och så den röda lite grann. Bra. Låser jag dem? Ja. Inte mycket vind, men vi gör ett försök. Ut med förseglet också, ska vi se om vi kan få fart i båten. Ja, skulle du satt igen nacken då alltså? Ja. Vill du inte sitta i solen? Nej. Okej. Nu har vi ökat hastigheten med 100%. Nu gör vi 2 knop. Vi gick ut samtidigt med en annan Beneteau. Han använder genaker men verkar inte gå så mycket snabbare för honom. Du ska fiska eller? Ja, jag tänkte vi kommer runt fiskeredskapen först. Eller? Ja. Väldigt mycket fiskeredskap utanför Les Sables d'Olonne. Väl uppmärkta som tur är. Nu har du en flagga rätt för över, men den måste du se. Den röda eller? Jag ser inte vad det är för färg. Det är massor med flaggor här så jag vet inte vilken. Jag tror den är svart. Men nu måste du se den. En som är grön eller vit också. Mm. Det är nog på håret att vi klarar den här. Nu ser jag den röda, men den här är nog grön. Ja, där ja. Den såg nog inte jag. Nej, nu ser du den inte, man färg. Vad sa du? Nu ser du den inte, det förstår jag. Ja, där är det. Det känns inte så här att spö ute när det är så mycket fiskegrejer. Det är dumt. Seglen är lite slappa idag. Men vi gör ändå 3 knop ungefär. Så då är det 10 timmar till La Rochelle. Ungefär härifrån. Men det känns som vinden börjar ta upp lite fart. Där framme ligger en annan, jag tror det är en Beneteau också.
Han har satt upp sin gennacker. Kanske vi också borde gjort, men nu är vi lite lata. Så då gör vi inte det. Nej. Det där är skumt. Det är 2 skum. Ja. Yes. Vinden avtar igen, så vi beslutar oss för att ta in försegel och dra igång motorn. Det är ju inte jätteroligt att gå för motor, men vad ska man göra? 12 timmar, 35 distans. Det är ingen höjdare. Vi får sätta upp konen också som visar att vi går för motor under segel. Ska vi se här. Kan vi få i det här. Sen är det dags för lite fiske. Det är ju inte riktigt säsong, men det skadar ju inte att ha i ett drag. Har man inte i något så får man ingenting. Ja, fixar du? Klarar av att vara där eller? Det går en del sjö. Det är långa dyningar som man inte riktigt ser på videon. Det kan vara jobbigt att vara där nere. Då var det premiär för det nya spöt. Åh, tack. Åh, så gott. Det luktar gott. Se om Pia har lite tur med fisket. Så fiske, lite mellanmål och sen en ljudbok för att fördriva tiden. Frank ser lite förbryllad. Och du menar att jag ska passa på nu om jag kommer tillbaka? Eller om det är bättre att du säger vissa saker? Ja, det är riktig slösegling eller vad man ska kalla det för när man går för motor. Om hon... Vi börjar närma oss La Rochelle och det blir mer fiskeredskap. Vi ger upp försöket att få tonfisk. Där borta. Där pluta. Ja. Vi har spanat in Fort Boyard där de spelar in fångarna på fortet. Nu ser vi Fort Boyard, tror vi. Men det måste vara det, va? Mm. Jag tror det. Ja. Och så om det är båtar som är bredvid. Var har du kikat? Jag får kolla igen. Bäring 140 grader. Det ser ju ut som en värre för som är uppe på då. Jag vet inte. Är det något torn eller något kanske? 5, 7, 8 distans kvar. Klockan är 4. Så vi är nu vid 5. Så vi är 1,5 timme tidiga. Cirkus. Men vi kanske kan väl lägga oss någonstans ute. Ja. Åh. Jag får min telefon bara. Måste mejla marinan tänkte jag. Vi har haft mejlkontakt med hamnkaptenen i La Rochelle och han har angivit tid när vi kan komma in givet tidvattnet. Bonjour, this is Jonas Sundqvist, Heart of Gold. I've had some email contact with perhaps you. Yeah. So we're approaching La Rochelle, so we will probably be a bit early, but aiming to enter the basin at 18:15. 18:15 with the first gate of the basin? Yes. Okay. I write on 22 and C3. yes. Yes, very good. Is there any way... yeah, sorry. Just in front of you when you ride just after the bridge. Yep. When you coming in the basin, there is just in front of you there is a Excellent. Is there any way, because we will probably be early, is there any good way, place to wait if needed? For you can, if you are stop here. Okay, perfect. Okay. Very good. Thank you very much. Merci beaucoup. Okay, I'm ready. Okej. Vi har en plats. C22. C3. Ponton C3, plats 22. Ja. 18:15 öppnar de bron åt oss då. 18:15. Ja, eller gate. Jag vet inte om det är en sluss eller om det är en bro. Så man kan ligga innan där någonstans. Det är ett par torn så kan man gå in till en kaj där och ligga och vänta. Okej. Ja. Très bien. Vad var klockan nu så bra? Hon är 16:21.
Så det är 2 timmar då. Jag tänkte Jo. på om vi skulle dra ner på farten, men det spelar ingen roll. Det är lika bra att komma in. Nej, komma in så är det ljust när vi går in i hamnen så kan man... Så, vi närmar oss La Rochelle här inne. Jag har ju då som sagt haft kontakt med hamnkaptenen och fått en plats anvisad. Vi kommer inte in i hamnen. Det är väl en sluss eller en bro där. 18:15 kommer den öppna. Då går jag upp och så hjälper jag ner seglet lite. Så... Bara du säger till när du ska släppa. Ja, vänta lite. Ta någon grad till här. Fartvinden gör ju liksom så att den skedbara vinden... Ja, då kan du släppa på fallet bara. Jag bara tar ner den här konen också. För vi skulle inte dit då, du ska häråt. Ja. Ja. Jag blir lite osäker, för jag ser inte vad det står. Vi ska in... Ja, vi ska ju ditåt alltså. Jag rundar här nu då. Vi har lite problem med vår overdrive på propellern. Den verkar inte släppa riktigt. Antagligen är det lite havstulpaner som spökar. Ja, ja. It's yours. Men jag tar fram det här. Eller ska jag köra? Jag kan ta fram det, så kan du köra. Sen nu när du börjar komma närmare, då kan du zooma in lite. Alltså jag ser ju fan inte ens hamn i loppet liksom. Om du kommer hit så ser du ser den gråa fyrkantiga byggnaden. Du ser kyrktornet och sen till höger så har du så ser du de 2 ens... De röda? Nej, de lamporna som blinkar där nu. De blinkar de. Där ja. Ja, nu det är ser jag. enslinjen in i Där hamn. är den. Okej. Och detta att stå här då så jag ser dem. För jag Ja, ser det dem gör du inte som här. vill. Du får stå precis var du vill. Är din båt lika mycket som min? Ja, det Eller vet min jag båt väl. lika mycket som din? Fan, nu blir jag jätteosäker. Nu ser jag ingenting här. Men det är ju bara att köra. Du har ju ett sjökort att titta på. Ja, men det här sjökortet tycker jag inte alls är bra. Du ser ju ingenting. Du ser ju bara att det blir ljusblått här nu. Ja, men du får ju zooma in. Kolla här. Ja, men, Du är på väg in dit. ja. Det är bara att köra på sjökortet tills du kommer in dit. Det är ju en bit kvar liksom. Du är 4 kilometer in till hamn. Nu har du ju... Här har du ju tidvattenhöjden. Så 3,7. nu är det 3,7. Så det är 3,7 meter över det som står här ju. Ja, det var därför jag blev lite osäker. Eller hur? 2,5 där. Där är det 0,7 meter, men det är ju inga problem liksom. Så att så länge det inte är minus så är det ju okej. Tar vi fram några med fendrar då om vi behövde det? Ja, jag håller på. Nej, det gör du inte. Jag tycker det är så jävla jobbigt att inte se rakt fram. Men liksom, du får ju vänta tills du kommit fram, Ja. eller hur? Jo, men jag ser ju ändå... Jo, men det är ju jättelångt kvar. Ja. Du får liksom... Ja. Du har ju sjökortet och sen när du kommer tillräckligt långt fram så kommer du att se vad det är du behöver se. Jag är helt säker på det. Ja, men det är så, gumman. Ja. Det är 4 kilometer bort dit. Varför man är på sjön liksom, man ser grejerna så betyder inte det liksom, du är inte supernära än. Eller hur? Och så har du ju enslinjen att gå på där så det går jättebra. Står de på rad? Ja, jag har varit inne och hämtat in dem. Du ser enslinjen, va? Och så gör det inget om man är lite off. Liksom, nu ska vi ju hålla till höger liksom. Men nu tänkte jag... Ja. För nu ligger jag inte riktigt i fas med enslinjen. Nej. Sen ska du ju inte gå utanför de gröna för där är det ju grunt. Nej, det förstår jag ju. Ja. Hur djupt är det här då? Vad sa du? Vad djupt är det här? Nu är det 6,9. Ja, jag ser där. Ja. Jolleseglarna är på väg hemåt. Det ser riktigt nice ut i solnedgången.
går ju bra, Prittan. Jag håller höger farleden. Ja. Var är tornen då? Ja, det vet Det måste jag. vara de 2 tornen där då. De 2 där. De 2 där, ja. Ja. Pia vill få upp värme lite som börjar förbereda på däck för att lägga till. Är det där han ska öppna åt oss då eller? Ja, jag tror det. Men var skulle det ligga här då? Det vet jag inte. Där. Jag vet inte om man kan gå in där bakom de 2 tornen så länge. Eller så lägger vi oss bara här mitt i. Här? Eller så lägger vi oss här och väntar bara. Det är ju liksom som att segla. Kolla! Filmar du lite eller? Det är så jävla fint här. Med det tornet och... Nu är vi på väg in till La Rochelle. Och vi vet inte riktigt vart vi ska ta vägen och vilken lilla slussbro de ska öppna. Men det ska de göra om en timme ungefär så vi får väl se. Det kan vara där vet du. Det var inte jättebra uppmärkt när man kom sjövägen. Undrar om man kan lägga så här och vänta då? Eller den här Det här är ju till färjan tror passagerarbåten? jag. Eller? Kanske inte är. Inte det va? Nej. Eller? Ja, där är ju också något. Ja, Det står ju visitors. Ponton. Det är nog där då. Men vi kommer ju inte in. Tror inte vi kan ligga här så länge då? men hade vi tittat i Reeds Almanac så hade det varit ganska tydligt. Vi hittade ett bra ställe vid en brygga där vi kunde lägga oss och vänta. Fick hjälp av en fransman att lägga till. Vi var fortfarande inte helt klara på vilken hamnbassäng vi skulle ligga i, så jag fick springa iväg och leta. Under tiden hade hamnkaptenen varit och pratat med Pia. Han hade sett att vi hade kommit, så hon hade järnkoll. Ja. Och sen kan vi släppa mitten. Så kör vi ett litet akterspring ut bara. Klockan börjar närma sig 6. Dags att släppa förtöjningarna och gå mot vår hamnbassäng för att få broöppning. Då backar jag lite bara. Ja. Ja. Vi kör och åker. Då får låst den. Ja. Det är ju helt magiskt här alltså. Du kan ju passa på att filma lite. Ja, det var riktigt vackert. Det var som att segla i en Sagan om ringen-film. Kolla himlen alltså. Hade du kartan eller? Ja, ska man kolla exakt vad det var. Vi såg hur hamnkaptenen kom springande för att öppna bron åt oss. C322. Och så helt plötsligt så var det som om båten stannade upp. Vi kom ingenstans. Har du gått på grund där? Och där small det till ordentligt. Vad fan var det?
Fick lägga full gas bakåt för att komma loss efter att färjan passerat oss. Mäta. Ja, nu har vi gått på grund också. Nej, nu rör vi oss. Ja, men vi var ju på grund. Ja. Hur fan kan det vara möjligt då? Djupet i hamnen med tidvattnet skulle vara 5-6 meter. Va? Jag har ingen aning hur djupt står det att det är. Det här ska ju vara djupt. Var det något annat då? Fast hålla sig i. Vad betyder blink? Är det att vi ska köra? Ja, men det är ju rött. Undrar vad det var då. Det smakar ju till ordentligt. Ja, nu kommer han här i alla fall. Undrar vad det var. Kanske var någon som låg i vattnet bara. Men det verkar ju som att när du gasar att vi stod still. Ja, vi satt ju på alltså. Ja. Men det är 5,8 meter liksom. Ja. Nu har vi grönt och han blinkar. Ja, Ser den andra båten va? ja. Vi fick grönt ljus och hamnkaptenen blinkade in oss. Efter det här så var det inga problem. Oklart vad det var som hade hänt. Men det var ju han. Rovvakten. Frågan är om vi ska backa in sen eller om vi ska... Det var lite svårt att hitta numren på båtplatserna i mörkret. Men till slut så hittade vi vår plats. 16, ja då ska vi... Hur ser det ut? Hur ser det ut? Till slut fick vi trixat oss in på vår plats utan större problem. Du kan fimpa motorn om du vill. Var jag i bryggan eller? Fan också. Jaha, då har man kraschat igen. Undrar vad fan vi drog i för något alltså. För det var ju liksom som om vi satt fast. Det var ju inte som om propellern inte funkar, eller? Ja, jag vet inte. Jag kände inte. Det är säkert ingen fara. Första morgonen i La Rochelle. Nu ligger vi på vår plats här. Och det är ju märkligt det där när man seglar. Man stöter ihop med båtar. Nu ligger Athene precis på andra sidan bryggan där. Det var den vi låg bredvid i Concarneau som vi har haft lite kontakt med via Youtube. Så det är riktigt roligt. Nu har vi varit och betalat hamnavgift för en månad. 411 euro. Sen tillkom det ju då en avgift för de 4 nätterna som innan december då. Som var 130 eller någonting. Så att de kör hela kalendermånader då. Men sen är det ju ganska billigt. Så att vi kommer att vara här fram till sista januari i alla fall, tänker jag. Det är jättefint här. Helt fantastiskt. Tack för att ni tittade och ha det så fint.